Det är mina rådjur som går här på min tomt. Och så speglas jag där. God morgon. Hej älskling. God morgon hörde ni också. Men gud vilken bra start på den här vloggen. Precis när jag skulle sätta igång kameran så var det ingen intromusik här heller. Men precis när jag skulle sätta igång kameran så såg jag ju rådjuren här igen. Alltså de är ju så fina. Vet ni hur många är det som skriver så här, bara du kommer hata dem sen. Ja förmodligen om de äter upp alla mina plantor vilket de lär göra. Men jag ska ju ha ett växthus och det blir förhoppningsvis bra i alla fall. Hej Louise. Hej, du på din vakt? Mm. Den här lilla damen är lite grann på sin vakt just nu för Ronja har ju tagit modet att ta sig runt i hela huset nu. Så Louise vill typ ha koll hela tiden. Inte för att de gör någonting. Men Louise spanar och spejar lite extra för att liksom veta vart Ronja är. Men det går över förmodan eller förväntan. Bra faktiskt. Jag tror inte att Ronja är en ungkatt. Jag skulle tippa på att Ronja är antingen i samma ålder som Louise eller något år äldre. Så hon är fortfarande ung. Hon är inte gammal. Ska jag absolut inte tro. Hon spinner och har sig hela tiden. Men välkomna till en ny vlogg. Alltså vet ni, jag längtar till att göra såna här budgetvideos igen. Igår satt jag bara så här, jag skulle vilja göra en sån här typ 100 kronors vecka ännu en gång. Eller typ dra ner till att vi har 30 kronor på en dag. Eller bara så här, hålla på med lite utmaningar igen. Jag längtar jättemycket till det. Det blir lite budget den här veckan i alla fall. För jag behöver inte handla någonting utan vi äter det som vi har hemma. Så det blir ingen sån video just nu. Den här veckan är full smockad. Jag har föreläsning på Zoom 3 dagar. Alltså måndag, onsdag och fredag. Och tisdag och torsdag måste jag sitta med bokföring, redovisning, bokslut och sånt där. Så jag har inte möjligheten att göra en sån här budgetvideo den här veckan tyvärr. Men det kommer komma så fort jag bara får lite mera tid och det inte är lika hektiskt med allt annat. För er som är nya på kanalen så heter jag Ellie och jag pluggar 100%. Plus att jag jobbar som redovisningskonsult på sidan utav det. Och har hand om 3 företags ekonomi. Så ja... Och så har jag mitt sekelskifteshus. Hörrni, tusen tack för alla fina kommentarer och många tips och tricks och idéer när det kommer till renoveringen av huset. Jag vill bara förtydliga att jag ser inte det här huset som en quick fix. Jag trivs redan som det är. Samtidigt så är det lite kul att bolla att så här skulle jag vilja göra. Och jag kommer inte göra någonting om jag inte är säker på exakt hur jag vill ha det. Och därför tror jag att det kommer dra ut ännu mer på tiden för att jag verkar ha blivit en riktig velpanna. Men det gör ingenting. Vi ska... idag kommer de att bygga ställningen till att börja bygga taket. Jag ska be dem mäta min ytterdörr också så jag kan beställa en sån. Eftersom att de ska installera den åt mig. Och sen tänkte jag på min lunchrast. Jag har skola idag 9-16. Och på lunchrasten tänkte jag att vi ska dra ner till loppisen. För att leta efter en lampa till hallen. Jag behöver en lampa till hallen. Så det ska vi leta efter idag. Hoppas vi kan hitta en taklampa dit. Hej! Oj, vet vad mamma såg här? Kolla där borta. Det är en ekorre som springer där, ser du? Borta vid lampan, ser du ekorren där i snön? Ser du ekorren? Oj, tut. Var det en bebisekorre? Nej, det där är, vet du vad det där är? Det där är hushållsfärg som vi, kommer ihåg när vi gör lera? Så färg... Vad är lera i den? Nej, det är inte lera där i. När vi gör lera själva, du får inte öppna dem här för det kommer flyga färg överallt. När vi gör lera själva älskling, då färgar vi med de här färgerna. Mm. Eller om man bakar muffins så kan man färga dem blå. Mm. Ja, så kan lägga tillbaka dem här i för du får inte ha dem. Tack älskling. Bulldegen? Ja, man kan färga bulldegen också. Kan man göra Shrek-bullar? Hebullar. Va? Hebullar, ja, det är roligt. Takfirman är här och de håller på att bygga upp så här ställning precis här framför precis det jag i vanliga fall står och njuter av min utsikt. Så nu känner jag typ så här att jag går in i köket och bara, vänta jag ska göra lite kaffe. Alltså att man blir sån. Hej Louise. Jag blir sån, jag bara så här, det är som ett stort panoramafönster här liksom, så håller de på och, nej, vad fan. Ja.
ner till Viktors rum i alla fall. Jag ska göra en till kopp kaffe. Min lärare har lite problem med sitt internet tydligen. Vilket var bra för mig, för då hann jag gå in och kolla på ytterdörrar igen. För jag behövde ju ha de här killarna här att mäta min dörr så att jag vet vad ska jag beställa för storlek. Och då såg jag nämligen att dörren som jag ville ha, det var nedsatt 50% sista dagen idag. De har säkert flera kampanjdagar. Men jag passade på att beställa en ytterdörr nu i alla fall. 9000 vart det. Ja, skitfin ytterdörr som de ska få montera sen någon dag. Det blir superbra. Nu kom han precis in och frågade om han fick kapa i min... Ni vet när man går utanför dörren så är, har jag ett, typ ett staket där ju. Men de har, för att få ställningen att passa som bäst så behövde de kapa i den. Jag bara, ja men kapa för jag ska ändå bygga där liksom. Men det känns jättebra att takkillarna är igång. Och ska bygga ett tak. Jag hade tänkt att jag skulle smita upp och hämta ner lite takpannor. Alltså nej, vet ni hur högt det är? Jag kommer aldrig göra det. Jag hade ju någon vanföreställning att jag skulle bygga det här taket själv. Men alltså höjderna, ska vi inte snacka om hur högt det är? Nej, jätteglad att få det här fixat. Och så berättade han att de även, de jobbar även med att måla eternitfasad, vilket jag har. Så de lär ju få, gör de takjobbet bra, så lär de få komma tillbaka och även måla min fasad sen så småningom. Jag känner ett stort förtroende för Kenneth och, ja, kanske inte gubbarna än, men för Kenneth i alla fall. Så vi går tillbaka den här sen också. Så drar vi iväg, nu börjar ju skolan strax igen. Då drar vi iväg sen till vet du det? Vi drar iväg till loppisen när vi har lunchrast. Vi ska iväg till loppisen nu tänkte jag. Jag ska bara lyckas backa ut härifrån. Ja, nu kommer en bil här också. Ska inte vara kvar. Vi ska dra iväg till loppisen. Jag har lunchrast nu nämligen. Och jag ska lämna Telenor-paketet också. Ja, det blir bra. Vi håller på att prata om våld i nära, alltså i nära relationer just nu på i plugget. Ganska länge så att säga. Jag lämnade det öppet åt er ifall att ni behöver gå in. Jag ska bara dra iväg till Göteby. Vad sa du? Okej. Hej. Jag hittade lite grejer. Först köpte jag en handduk med Mimi Pig på.
Men det är ju gulligt att ha till stranden. Asbilligt, den var jättemysig. Och sen hittade jag den här huggklubban eller så här. Han bara, är det olag med någon? Alltså, han har lite härlig humor här, den här gubben. Karn, man får inte säga gubbe. Det var någon som sa åt mig att du säger inte gubbe. Det kan vara kränkande. Det är inte meningen att kränka. Jag ska försöka lära mig att säga något annat. Okej. Och sen, först hittade jag ingen lampa. Och så tänkte jag att, ja, då får jag väl leta någon annanstans. Och så tänkte jag, jag tar ett varv till. Och så hittade jag med tusan en lampa till hallen. Alltså, 15 spänn. Asbra så länge. Då har jag i alla fall bara fått ha en lampa. Oj, jävlar. Sen kan man hitta någon lite finare glödlampa om man vill. Men jag tänker att det viktigaste i hallen, med tanke på hur det ser ut där, det är ju bara att få lite ljus in dit. Och så köpte jag den här, som jag förmodligen kommer behöva tälja dit ett nytt skaft till den här småningom. Men det gör ingenting. Jag kan jesustejpa den så länge så man inte får någon fliser i fingrarna. Och handduken är här. 10 spänn. Asbra pris för en handduk att ha på stranden eller hemma. Eller ja, bort fasiken man vill. Den gör funktionen och den var jättesöt. Nu ska vi dra till Coop. Jag ska hinna äta lunch också. Jag tror att vi ska tillbaka om 40 minuter i framför zoomen. Det brukar oftast bli så här när jag har lunch, så passar jag på att göra lite saker. Och sen så kommer jag tillbaka tillsammans med maten, så jag äter liksom när föreläsningen startar sen igen. Nu ska vi lämna tillbaka ett paket och handla. Jag ska köpa lite mer tuk-tuk-kex till mellon bland annat. Och sen hade de billig nötfärs just nu och billigt smör. Ni vet, så här steksmör. Så jag ska passa på att köpa sånt också. Så vi drar in på Coop. Följ med för bövlen. Oj, jag hundar här. Påse. Paket. Bara lösa saker. Skolan är klar för dagen. Jag ska dra iväg och hämta mellon. Klockan är 2:55. Hjälpen. Jag ska ta lite bilder på taket bara. Det var en... Jag antar att jag vill också ha lite bilder kvar sen som så här minne. För att imorgon ska de plocka bort det här nämligen. Så jag tänkte att jag ska visa er hur det ser ut just nu med ställningen som är här. Ska du vantarna på dig? Ja. Vi ska inte vara ute så länge. Mamma ska bara ta lite bilder. Ja. Oj. Jättedåkigt. Ja, precis. Vilken tur att mamma stod här, va? Dok. Oj! Så hänger han liksom. Du är lite tokig, du.
Ska vi kolla på baksidan först då? Här är halt. Ska hålla handen här, för här är halt. Mm, vi börjar med att kolla baksidan och ta lite bilder. Ronja har ju varit lite så här suspekt i början när det började hamra. Lovis också, men inte lika mycket. Men sen vart de liksom vana båda två. Så Ronja har ju suttit med mig i soffan hela eftermiddagen och Lovis i sin möbel. Här är halt, älskling. Oj, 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 vad de har byggt en ställning här. Så här ser mitt tak ut. Vad halt. Nu när det ska bytas. Ja, vänta lite, älskling. Så, älskling, vänta. Här, där kan du gå. Mamma ska ta lite bilder bara. Imorgon ska de riva taket. Och jag hade ju sagt så här att jag ville spara lite takpannor. Så min tanke var ju då att jag skulle kliva upp, klättra upp där och plocka ner ett takpannor. Men jag är så jävla höjdrädd så det kommer inte gå. Det blir ingenting med det. Jag sa det att det bara slänga liksom. Tack, Mellon. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ja, det ska ju eldas, vet du. Nu kan vi stänga här. Akta så att du inte bränner dig. Uppe. Bra. Tack, älskling. Och här. Det är en brödrost. Jag vill maka pluggin. Ja. I handen. Ja. Ja, akta nu så att du inte ramlar. Varsågod. Åka där. Mm. God morgon. Nu har jag precis lämnat Mellon på förskolan. Packat in min tvättkorg i bilen och är på väg hem till Lina. Och hon bara, jag är inte hemma imorgon förrän 14. Och jag bara, det är bra det. För jag tänkte bara komma och använda din maskin typ en eller två gånger. Hon bara, okej, gör det. Så vi ska hem till Lina och plugga där. Idag ska jag få in ett arbete om Lexara. Stort arbete som ska in idag. Så det är klart med det. Imorgon är en ny föreläsning. Och någonstans i det här så behöver jag även göra bokföring. Jag funderar på om jag eventuellt ska börja med bokföringen så att den liksom är klar. Jag vet inte riktigt. Jag ska börja med att stoppa i en maskin med tvätt. Och sen så ska jag börja fortsätta med bokföring. Lex Sara. Det är saker som jag måste beklara med idag, de här två sakerna. Och sen när två maskiner är klara så tar jag hem det, hänger upp det hemma hos mig. Jag åkte precis förbi byggkillarna som ska bygga taket hos mig. De får ringa om det är någonting, tänker jag. Killarna hemma ligger och sover. Alltså Victor och Kevin. Ja, det är så här. Det är typ så här mitt, om du är ny på min kanal så är det så här mitt liv ser ut hela tiden. Så jag kan så här pussla in det. Men jag typ ser fram emot sommaren. Eller jag ser fram emot när jag är färdigutbildad. För att studierna tar sjukt mycket av min tid. Samtidigt som jag tycker att det är jättekul, så är det som att det är så mycket annat som försvinner från prioritetslistan, om man säger så. Tvättmedel. Det ska tydligen behövas när man tvättar kläder. Tvättkorgen. Så. Titta på fan. Flamingokläder, så vi vet ju vad flamingos betyder. Vad rolig vi är, Linné. Ja, jätterolig. Om det inte finns mjölk, då tar jag lite extra vatten så jag kan dricka på en gång, för annars är det för varmt.
för varmt i alla fall. Personalen har en rapporteringsskyldighet när de upptäcker missförhållanden. Klar för i... Eller jag var inte klar med bokföringen, men tvätten är klar så nu kan jag gå hem och fortsätta där hemma. Tänker jag. De har tagit bort hela mitt hak. Och naket det ser ut. Shit. Det ser sjukt naket ut, kolla. Herregud. Är naket det så? Jag tycker det är så kul att se. Eller om processen av det här, därför att då kan jag sen när jag ska byta tak på mina övriga hus här, då kan jag göra det själv. Jag tycker det ser ascoolt ut. Shit. Häftigt. Fy fan. Ja, de har sparat några till mig. Ser ni? Jag sa ju så här att jag tänkte klättra upp och hämta själv. Men jag sa det sen att jag skiter i det, för jag är så jäkla höjdrädd. Och de har sparat till mig. Ser ni så här takplattor? Ris och kycklinggryta. Någonting jag däremot har sagt åt mig själv är på att bli bättre på att äta just lunch, för att jag kan vara ganska urusel på att äta lunch. Jag håller på hela dagarna, vet, försöker hinna med så mycket jag kan innan jag ska hämta mellan, och så glömmer jag bort att äta eller prioriterar inte att äta, och så blir det pannkaka typ. Så, pratade precis med Stefan, var förbi här och kollade taket, och han sa att det ser skitbra ut, plus att det inte är så jäkla farligt på alltså, som många hade trott att det skulle vara riktigt illa. Det är inte så illa här, vilket är bra. Han tyckte det såg jättebra ut. Så ja, det lär ju inte dra iväg i massa skenande priser i alla fall, vilket är jättebra. Så nu har han varit här och kollat min luftvärmepump och konstaterat att en sån skulle jag behöva köpa ny. Så jag har begärt lite in lite offerter på en ny luftvärmepump också. Jag behöver inte ha en nu. Men till hösten i alla fall. Men jag drog i alla fall in offerter i fallat. Jag ska hämta mellon.
Vi har suttit och pluggat och jobbat och jag håller på att kolla en serie som jag rekommenderar er att se. Den är stor varning för obehag i den här serien. Den heter En våldsam kärlek och den går på SVT Play. Jag rekommenderar verkligen typ alla att se den, man som kvinna. För att där får man en stor inblick i hur våld i nära relationer, hur det faktiskt sker, just från att ja, se den helt enkelt. Utan att jag ska spoila någonting så är den är tuff att se på. Jag har den i utbildningen, därför jag tittar på den. Den är tuff att se på, men det blir många viktiga faktorer i den. Att förstå hur våld i nära relationer faktiskt många gånger fungerar. Okej, jag har hämtat mellan nu. Dags att fixa lite käk. Det blir pasta köttfärssås idag. Enkelt, smidigt. Jag köpte ju köttfärsen på kampanj. Så då tänker man att det är bra att användas. Det känns jättebra med bakarbetarna verkligen. Precis redigerat klart. Man är ingen ungmört längre. Alltså, ledarna tar ju stryk av att sitta som man gör. Jag ska kolla så att ungdomarna är här inne och skorna här i alla fall. Så ska jag gå och lägga mig. Den får laddas upp på kanalen imorgon medan jag pluggar. För jag har Zoom-möten imorgon nämligen. Jag funderade även på en hylla till mitt rum på övervåningen. Det finns så här Billys bokhylla på Ikea. Den kostar 599 spänn. Jag kan säkert hitta någonting på Loppis billigare. Problemet är ju då bara, hur ska jag få det hem? Hit alltså. För att jag har ju inget släp, jag har ingen dragkrok på min bil. Så det är kanske bara mer värt att köpa en Billys för 599 på Ikea. Så att jag kan få upp mina böcker. För att just nu kan jag inte sitta vid mitt kontor där uppe. För att det är fullt med andra saker. Så ja, takläggarna är här. De har precis påbörjat dagens jobb. Och jag ska sätta mig och plugga om lite. Alltså skolan börjar klockan 9. Innan dess så ska jag spela in en reel. Redigera den, få in text, publicera den.
Han smutsade ner mitt fönster precis. Jag bara, mitt fönster. De går runt här och blåser av ställningen där snöat i natt nämligen. Idag är det sjukt ansträngande för mig att bara vara närvarande i skolan. Men det är för att vi pratar, eller jag lyssnade i seminarium på otroligt tråkiga ämnen. Och då behöver jag ju försöka hålla fokus, vilket jag inte alls har gjort. Så jag har beställt kläder till Mellon på Selby. Jag hade tänkt att jag ska åka in till Gävle imorgon på second hand. Men alltså, nej, jag vill inte. Jag vill inte åka ifrån min lilla by, mitt hem. Så jag beställde från Selby. Jag hittade... Egentligen är det byxor och långärmade tröjor han är behovet av eftersom att han har vuxit. Så jag hittade en hel del byxor och tröjor till honom som jag beställer från Selby. Så det kommer i mitten på nästa vecka, tror jag att det stod. Och ja, jag tänker att jag visar upp det såklart för er när det kommer. Upp med det här. Mellon gjorde världens svartaste teckning igår på förskolan. Ni ska få se den alldeles strax. Skitsöt. Jag hämtade den i morse när jag hämtade honom. Eller jag fick den i morse när jag hämtade honom. Den här. Kolla vad fin. Ja. Asgulligt ju. Okej. Jag blir trött när vi pluggar om några tråkiga grejer. Det vi pluggar just nu är skittråkigt. Igår var det superintressant. Idag skulle jag kunna lägga mig i soffan och bara sova. Vi har lunchrast just nu. Och jag tänkte bara att jag har gått runt utan BH hela förmiddagen. Men det är inte skönt att gå ut och gå en promenad med BH på mig. Så då tänkte jag att jag går hit och hämtar några sköna kläder bara ha. För att jag behöver gå ut. Jag känner mig liksom att jag typ har abstinens av att röra på mig. Eller vet jag, tristess i kroppen så att det känns som att man nästan ska gå sönder. Nej! Satan, de här madrassen är så jävla tung också. De här gardinerna som ligger här, de ska jag ha i mitt rum. Inte för att jag gillar vitt, men för att det är ingen annan som ska ha dem. Kom. Och de här madrasserna som jag har ståendes här, de ska högst troligen inte vara kvar här hemma. Och de är så... Det är min mammas gamla madrasser. De är så gamla att jag aldrig ens... Jag skulle inte ens se bort dem till någon annan. Just nu står de här för att... Ja, jag antar att jag... Jag skulle kunna bära ut dem i någon av ytterförrådena tills vidare. Bara för att. Men det känns som att jag skulle behöva få tag på ett släp. Så jag kan åka med det till en återvinning istället. Eller något. Så medan jag stod här och funderade på vilken topp ska jag använda, så började jag fundera på vad jag ska göra med madrasserna, som att vi inte ska kvar dem här. Vi har så pass många sängar ändå, plus att jag har extra sängar också. Jag har ju två extra sängar, såna här tältsängar som man kan ha när man får över gäster och så. Så vi har sängar så att det räcker och blir över i princip. Och hörni, den här har jag missat att visa för er. Jag köpte den här från Cubus för 100, jag tror jag betalade 109 spänn för den här. Skitfin. Det var rea på rea. Ja, jag gillade den jättemycket. Tänkte jag ska ha den när jag har praktik och så, va. Lappen är fortfarande kvar här, men jag tänker att det är perfekt när man ska försöka vara lite mera, inte för att det här är stilfullt. Men det är lite färgglatt, ni vet. Om ni tänker på kläderna jag beställde nu senast på H&M, så är det ingenting som är
svart, vitt eller sådär. Utan jag har ju bestämt mig för att alla kläder jag köper ska ha färg på. Jag har bestämt mig för att vara en färggrann prick. Så det är mitt mission. Och om ni undrar varför jag hänger upp kläder i garderoben som har legat här på, så har det förmodligen använts 1-2 gånger. Jag är ju sån. Jag byter kläder varje dag i princip, förutom mina hoodies. De använder jag jämt. Och så hänger jag upp dem för att jag tycker att det är onödigt att tvätta dem efter bara 1-2 omgångar. Eller så är det till och med nytvättat. De här trosorna till exempel, de är helt nytvättade. Jag har bara slängt hit det för att det är bekvämare att slänga det här än att behöva gå hit och sortera upp det. Då bara slänger man hit istället, så kan det vara här. Det här är Mellons kläder som ska in i hans garderob. Jag funderar på att ha Mellons garderob här istället på något vis. Fråga mig inte hur ännu, för att det har jag inte funderat på mer än så. För att i min lathet så hamnar allting bara liggandes. Det var även likadan i när jag bodde i lägenheten, även fast jag nu hänger upp det. Men jag... Ja, det här är en av mina brister, att hänga upp det direkt när man använder det typ. Så, det här kan inte ens vara här inne. Det är också så här, nytvättade handdukar. Det ska jag inte heller ha här, men jag vet inte ens vad jag ska ha som linne garderob ännu. Ser ju. Dagens Ellie-dilemma. Tror att det där var de enda kläderna jag hade för att hänga upp. Då tror ni fel. Det är jävligt mycket mer som jag har lagt här. Ni vet. Perfekt, man kommer innanför dörren, man har klätt på kvällen och bara... Som ni är, 100%. Men det ligger rätt bra där. Jag har i alla fall gjort en liten del och nu behöver jag gå ut och gå. För att bli av med lite energi inför nästa halva utav föreläsningen. Alltså det är mitt livs tråkigaste föreläsning skulle jag tro. Jag skulle behöva hitta mitt pannband också. Ja. Och hitta mina gardiner. Eller gardinstängerna. Det är ändå imorgon då. Varje dag kommer en ny dag. Klapp på axeln. Lite grann gjort i alla fall. Och som sagt, de här sängarna ska inte vara kvar här hemma. Det är så bra när man kommer till insikt. Nej, vänta. Nu är ju då frågan. Vad roligt. Rum fullt av pile of shit. Kan man säga så? Utan att det verkar anstötande. Så. Nu drar vi ut på en promenad. Sen ska vi äta lunch också, men det brukar jag oftast göra ändå medan föreläsningarna har startat igen. Jag har redan halkat 2 gånger, bara ena gången ramlade jag omkull dessutom, men det gör inte så mycket. Tänk er i vår, när vi bara kan kliva rakt ut i skogen här och bara utforska. Jag ska gå väldigt försiktigt, jag vill inte ramla med kameran dessutom, så går den sönder. Men det är helt magiskt här ute, hörrni. Helt magiskt. Så här tyst och stilla och harmoni.
Jag blir mer och mer förälskad av huset, av naturen, av allt det här. Kolla, här är ett elspår. Eller ett, förmodligen kanske inget... Jo, det ser ut att vara el. Undrar om det finns någon start någonstans. För det här är ju ett elspår, löparspår, promenadspår, ljusspår. Vad fan heter det? Det här är ju perfekt för mig inför våren sen när det har töt bort och köra mina löparunder, tänker jag. Undrar om det var det här Linda pratade om förmodligen, för vi lär inte ha så många här ute i byn. Men shit, fan vad trevligt. Jag hittar nya saker hela tiden när jag är här ute och vandrar. Ja, det är svårt att förklara exakt känslan jag får varje gång jag är här ute. Eller alltså varje morgon som jag vaknar i huset och bara, det här är fortfarande inte en dröm. Det är verklighet liksom. Det är bara så magiskt. Det är så magiskt. Allt det här är bara så magiskt. Tänk att jag bor här nu. Herregud. Jag kommer bli så introvert att jag enbart beställer allt på nätet. Precis som jag gjorde idag med Selby. Och aldrig ute bland folk. Nej, jag bara skojar. Så kommer det inte bli, hoppas jag. Men det är ju lite lockande att tänka på det bara. Här är en väg ner. Jag skulle tro att det är någon som bor där, som att det är soptunna. Shit, vad vackert. Lägenheter. Kvistholmen. Jag valde att avsluta lite tidigare än tänkt från skolan för att jag bara känner att jag saknar mellan. Igår blev det så sent på skolan, förskolan. Så jag ska gå och hämta honom nu, klockan är 3. Så det är inte så jättemycket tidigare. Men ja, Victor och Kevin håller på och lastar in i förrådet. Så gulligt av dem. Jag ska i alla fall gå och hämta Mellin nu, ta med mig soporna när jag går. Och ha någon mysig dag med honom. Vad ska jag göra? Jag var ju ute och gick och halkade. Så vi ska nog inte gå ut i alla fall. Vi tar diskmaskinen och det sen. Jag pratade precis med Lina och hon... jag frågade helt enkelt. Min jag har besök och hon sa, jag kommer att middag här. Så jag och Mellon drar till henne. Jag ska bara fixa ordning lite fika till byggarna. Jag gjorde det igår också. Jag tänker att det är en liten gest jag kan göra för att visa min uppskattning. Alltså jag tycker verkligen att de är jätteduktiga. Så idag blir det... Igår fick de mina banan- och chokladmuffins. Och idag får de lite nyttigare kakor. Kan inte bara bjuda på onyttigheter. Kaffe och mjölk. Jag ska hälla upp det åt dem här nu bara. Så ska vi, jag och Mellon, dra iväg. Det blir mysigt, tänker jag. Kanske man skulle göra med varsin frukt också. Jag vet inte. Vi kan inte sånt här. Med lite kaffe. On the go, tänker jag. Det är väl perfekt, eller? Så drar jag med någon sen. De är... Igår var de 4, idag är de 5. Jag häller upp i såna här plastkoppar. Igår la jag så här engångskopp, men jag kommer tänka på det sen att... Det var väl himla dumt. Det är bättre att ta plastkoppar som jag kan diska åt dem. Eller liksom, så det inte blir ny koppar idag. Jag vill inte ha ut mitt porslin här ute. Men det här blir väl jättebra. Så, okej. Nu bär vi ut det här och så drar vi väl till Lina sen. Såg det tokigt ut? Alltså det är som att vi stockar bil med Mellon. För att vi pratar ju hela tiden om allting vi ser. Och att det tog iväg just nu. Så såg han... plogbilen och han bara, det är den som gör vägen tokig. Ja, där är så. Alltså, det är så sjukt mysigt. Vi är alldeles strax framme. Det är bra att han sitter och pratar med mig så här, för jag var lite orolig att han skulle faktiskt somna nu. Kolla, ja. Mamma kan också göra så. Jag var lite orolig att han skulle somna, men han har hållit sig vaken hela tiden. Han är taggad på att leka med Maja och Ida. Vad sa du? Nej.
ska vi inte göra så då. Okej. Men vi är alldeles strax framme i alla fall. Och hon skrev att jag skulle ställa mig bakom hennes bil. För Dennis kommer in med lastbilen sen. Nej, det var en hund. Ja. Ja, det var ingen häst. Det var en hund där. Mm. Ja, man kan släppa ut hunden. Ska vi se om Jocko och Jamie är hemma också? Hos Lina. Linas hundar. Jag tror att de är där hemma. Nu ska vi ställa oss här så långt åt sidan vi bara kan. Så att Dennis kan komma in med lastbilen här sen. Så där tror jag blir bra. Annars får han ringa ut mig så flyttar jag bilen sen. Du gillar Lina, ja. Ja, mamma gillar också Lina. Ja. Hej! Hallå, hallå, vi kommer. Jag ska bara släppa ut Mellon. Hej, vet du, de ropade och sa hej Ellie och Mellon. Jag har fått boban. Hade du en boba? Nej. Nej. Det är botten. Ja, ah, vilken tur. Du, det är lite halt här. Vänta lite, ska mamma ta din jacka bara. Kolla. Ja, ah, en stor bil. Ska du hålla handen? Så att du inte halkar här. Hör du? Maja Ida ropar. Hallå, hallå! Hör du hur hon ropar? Hej! Vet du? Ja? Idag har vi varit nere i ladan. Har ni varit nere i ladan? Nämen. Ska du gå in då? Är det inte magiskt när man kan åka till vänner, äta en god middag, barnen leker och man kan sitta med en kopp kaffe. Mobilen är högsta hugg. Jag tänkte precis säga det, med telefonen i handen, stå och småjobba lite. Men det, jag tycker om det här, för både jag och Lina jobbar båda två med YouTube. Hon har precis filmat, nu sitter jag och filmar. Vi båda två jobbar på Instagram. Och vi sitter liksom och passar på. Vi passar alltid på. Ja, faktiskt, så blir det så. Man får ta tillfället i akt på något vis. Men jag tycker det här är så jäkla mysigt. Det är så här, barnen gillar ju varandra. Det är så härligt när man, när barnen kan leka med varandra. Jag har ätit riktigt god mat. Pasta gratäng i ugnen. Med lite broccoli och gräddig sås. Åh, oh, jätte, jättegod mat verkligen. Ni fick inte se den för jag åt upp den på studs. Men visst är det så att typ all mat som någon annan lagar smakar jättegott. Jo, men så tycker jag också när man kan vara städer så bara, fy fan vad gott mat. Så till exempel kan man simpel typ korvstrågan som jag tycker det är skitgod. Betyder godare med inte bli så, det blir som en liten lyxig vardag. Ja, eller hur? Det är jättelyxig vardag när någon annan lagar. Har du reflexväst? Reflexvästen? Men gå och fråga. Den första Ida sa tror jag var så här, ska Mellon bada med oss idag? Jag bara, och så jag bara, men vi får väl se. Så gick hon till Mellon och bara frågade, ska du bada med oss idag? Och han bara, ja. Ja, det är klart. Han säger inget annat liksom. Nej, han tycker jättemysigt. Vi har ju ingen badkar hemma. Han har en liten balja hemma. Nej, skitmysigt. Sånt där uppskattar jag. Vardagslyx. Så den här 17:26. Om en halvtimme kommer. Har du en video som kommer upp idag också? Ja, jag håller på nu. Jag håller på att göra omslag. Så sista minuten. Ja, om en halvtimme kommer video på YouTube, en kopp kaffe, bara njuter, barnen leker, sen ska de bada, ska vi hem, natta unge, natta mig själv. Idag ska jag lägga mig tidigt. Och du gör mig. Hur jäkla skönt. Vissa dagar är det bara skönt att kunna göra det. Ja, oh, jätteskönt verkligen. Sen säger jag bara, jävla pensionär. Jag bara, nej, så jävla skönt att sova. Ja, jag håller med. Det är jätteskönt att sova. Och man kan räkna ner minuterna liksom. Snart. Och det sjukaste är, har jag berättat för dig att jag slutade med melatonin? Nej, det tror inte du har sagt. Jag har ju tagit melatonin i så många år. Jag är ju jämnt. Ja, jämnt. Sen jag flyttade hit så jag har inte tagit melatonin en enda gång. Men då har du ju hittat hem. Så jäkla skönt. Jag har verkligen slutat med melatonin. En utgift i månaden som är det magiskt. Jätteskönt att slippa det. Inte en enda gång jag har tagit melatonin sen jag flyttade hit. Ja, jätteskönt. Och jag sover ju verkligen jättebra i alla fall. Och somnar. Jag hade problemet för att somna. Nu somnar jag oftast före Mellon. Tror jag i alla fall. Det är några gånger som jag, vi har kollat på Lou i sängen på SVT Barn. Ja. Så jag har slagit telefonen i huvudet så här för att jag liksom somnar till sig. Ja. Ja. Mamma strumpor ligger hemma hos Lina.
Jag tog av mig dem när ni badade. Vad tokigt, va? Jag hade inga strumpor i skorna. Men jag kastar på mina tofflor sen. Ska vi ta av dig dina skor? Men då, pjär. Ja, det där är mammas skor. Mamma. Ja, men det är mammas skor. Sen ser jag, de har snö här under. Jag kan inte gå in med dem då. Men jag kan hämta tofflorna sen. Vänta, jag kommer emellan. Gå och sätt dig i soffan, så kom mamma. Kan det vara så att jag har stängt in på? Ja, men kom. Här var hon instängd. Det är därför jag inte vill... Jag vill inte ha katterna i det rummet. Det var tokigt. Jag kommer, älskling. Så, på kvällarna sätter jag igång elementet. Vad tokigt, Lovis. Så, nu har vi kommit hem i alla fall. Mellan bara, när vi satt i badet. Nu åker vi hem, mamma. Jag bara, okej. Så åker vi hem. Jag ska sätta igång en eld. Vi ska kolla på Lou en liten stund i soffan, jag och Mellon. Och sen är det dags för oss att sova. Så jag tänker att jag ska avsluta den här vloggen här. Vi ses snart igen. Tack för att ni kollade på den här. Jag kommer. Ta hand om er. Puss och kram. Hej.